god förmiddag och varmt välkomna ska ni vara till Trading Direkt Healthcare. Vi har ett väldigt spännande program idag, men innan vi drar igång med det så tänker jag be er att klicka tumme upp på den här kanalen och dessutom att prenumerera. Hej Magnus, du står här i studion som vanligt. Ja, hej Kajsa. Det ska bli ett väldigt spännande program. Vi ska snacka bland annat Surgical Science, Sedana Medical och... Bendivir. Vi har med oss en gäst som erfarna tittare förmodligen känner igen, Bengt Jolander. Det tycker vi är mycket trevligt. Det stämmer bra det, men då tar vi och kör igång med veckans gäst. Det gör vi. Och vi ska prata med Medivir och därför har vi med oss Bengt Jolander vid min sida här. Välkommen till programmet Bengt. Tack så mycket, kul att vara här igen. Det är tredje gången du är med nu tror jag. Jajamän, jag är lite mer van nu. Ja, men det är väl härligt. Anledningen till att du är med idag är att vi ska ju prata forskningsbolaget Medivir och det finns ju i Links portfölj. Men det som kanske är ännu mer spännande är att ni skriver i senaste rapporten om hur ni har ökat innehavet där i forskningsbolaget. Och nu ligger väl ägarandelen på 12,5% någonting va? Ja, det stämmer att vi har ökat och det ligger en bit över 10% då. Och som alltid när man köper aktier så är det ju för att man tror att de ska öka i värde. Och det, jag tror att det är ett väldigt bra läge i Medivir nu då. Och det är ju risk-reward som alltid egentligen. Och ska man gå ner ett steg och se vad är det som är bra i Medivir. Så gillar ju vi när man har en känd, i läkemedelssektorn då, liksom att man har en känd molekyl. Som där man känner till lite grann om effekter och biverkningar. Och sen har man gjort den bättre. Så att den kan fungera på ett nytt sätt. Mm. Och det är så att den molekyl som 818 som Medivir då driver nu mot att använda i levercancer. Det är en substans som den döda cancer väldigt väl. Men den hade så mycket biverkningar när man gav den systemiskt, det vill säga hela kroppen. Och då har Medivir utvecklat att man har gjort, ska man kan säga, en svans på molekylen. Så att den tar sig till levern och först där så aktiveras den. Skulle du säga att det är den främsta kursriggen som du ser MIV 818 i Medivir? Det är det som gör bolaget mest intressant. Den här produkten har kommit så långt nu så att den börjar användas i människa. Och just nu så går den på kliniska prövningar i kombination med de vassaste läkemedlen på levercancer. För all cancerbehandling med klassiska cytostatika sker i kombinationsbehandling. Och nu testar vi den med två olika kombinationer. Och när data kommer från det här så tror jag att det kommer att lyfta ordentligt. Det ska bli spännande att se när vi får den här datan. Något jag tycker är väldigt kul också, Bengt, det är just din långsiktighet som du har i dina investeringar. Tittar man på Link så de flesta av bolagen har du innehaft väldigt, väldigt länge. Och är det även tanken när det gäller Medivir? Ja, jag vet inte hur länge vi har haft Medivir nu, men vi har varit igenom en stor förändring i Medivir över åren. Och nu tycker jag att det är ett trimmat bolag som har projekt i klinisk fas. Och det är ju inte bara 818, vi har fler projekt också. Men det brukar vara lättast att förklara ett bolag med ett huvudprojekt. Men nu är det ett smalt, vast bolag med bra management och bra projekt. Ja. Vi fick in en fråga på chatten här som jag tänkte vi skulle ställa också. Det gäller Link och frågan gäller, har ni en kassa som räcker till många nya investeringar? Vi gjorde ju börsintroducerade Link i somras och fick in en kassa på knappt en miljard. Eller drygt en miljard. Och det har blivit ett väldigt bra läge. Vi har väl 900 miljoner kvar. Och det har ju, värderingen på sånt som vi är intresserade av att investera i har ju gått ner dramatiskt de senaste månaderna. Så vi ser ett väldigt bra läge att kunna investera mer i de innehav vi har. Men även, framförallt i nya onoterade bolag. Det är där vi tittar mest. Det låter spännande. Vi får alla anledningar att titta i nästa rapport som blir i Q1 då, om vad ni har gjort för förändringar. Vi rapporterar ju varje månad ja. Så att det syns långt innan kvartalsrapporterna. Ja, nej, men vi får följa upp det här. Det ska bli mycket spännande. En
sak som jag tänkte på när jag såg Medivi just också är ju förändringarna på vd-posten som har skett här under åren. Vi har en grafik uppe här då där man ser från 2017 så har vi 6 olika namn som kommer upp här då från Niklas Prager som var vd under perioden 2014 till 2017. Och nu senast då så presenterades Jens Lindberg då som tog över efter en interims vd här. Jag tycker det är väldigt viktigt att påpeka också när den här bilden uppe att det är faktiskt personer som är kvar vid bolaget på ett eller annat sätt. För du har ju Ulli Haxell som sitter som ordförande, ja. Har jag för mig. Och sen Yilmaz Mahshid sitter ju i styrelsen efter att han avgick som vd. Så då, där har du ju kunskaperna kvar på något sätt dock. Men det här är ju en bransch som kräver långsiktighet. Och du visar ju med dina investeringar också hur viktig långsiktighet är genom att du håller kvar bolagen länge. Så vad betyder det här att man har haft flera många olika vd över en relativt kort period? Ja, bolaget har ju förändrats drastiskt över åren. Det var ju när tidpunkten när det började här någonstans när jag kom in i bolaget och hade en historik av att man hade stora royaltyintäkter från en produkt som inte fanns mer. Mm. Och sen hade man en väldigt bred verksamhet med både hostmediciner och preklinisk forskning. Så det har successivt förändrat det och gjort det smalare och spetsigare i bolaget som nu egentligen bara driver projekt i klinisk fas. Inga hostmediciner, inga preklinisk forskning. Man har blivit mer fokuserad, absolut. Ja, och det har betytt också att man byter management och det har ju inte varit liksom någon konflikt utan vi har helt enkelt justerat management efter bolagets behov. Jens Lindberg som ny vd, hur ser du på honom? Fantastiskt bra. Vi är ju inte direkt i styrelsen men vi känner ju Jens då sen han har jobbat tidigare i Sedana och före dess på Astra på deras onkologisida. Så att han är som klippt och skuren för det här jobbet. Och vi har både hans erfarenhet och sen har vi också haft honom i Sedana där vi har sett hans managementkapacitet. Men det är ett bolag som har funnits länge på börsen. Redan 1997 så fanns de med på Stockholmsbörsen. Och resan där har det varit ett antal toppar men den är ändå ner mer än vad det har varit upp. Varför tror du att det vänder nu? Ja, när det... Bolaget är ju i operativ inriktning håller på att hända saker i kliniska projekten. Men sen är det ju situationen att enterprise value eller ska jag säga projektvärdet på alla projekt i bolaget är nu nere i 250 miljoner. Mm. Börsvärde 500 och så har man en kassa på 250. Så att det är ett fantastiskt lågt pris på för låg värdering på bolaget. Ja, när du kom in på en bra kurs då menar du såklart. Ja, absolut. Vi ska gå vidare och vi ska prata om Sedana Medical. Och det är ju också intressant för att Link, det är ju faktiskt det största noterade innehavet som Link har. Ja. Då kom en rapport och vad kan du säga om Sedana? Ja, Q4 var ju det bästa rapporten någonsin i bolagets historia. Och många har ju bara haft farhågor om att det var boostad av covid eftersom behandlingen används för covid-patienter. Men Q4 var det ju inte covid något stort på intensivvården. Mm. Men det visar att försäljningen är inte beroende alls av covid egentligen. Börsmässigt så är ju hela framtiden i Sedana handlar om USA. Och jag tror inte man ska lägga så stort fokus i vad som händer i små länder som i Europa. Det kanske är 10-15% av världspotentialen. USA är ju som du säger väldigt viktigt med största marknaden. Och därför så tog vi hit deras vd Johannes Doll och pratade om den kapitalanskaffning som de gjorde. Och förberedelserna för just USA-marknaden. Det tänkte vi visa här. Ja, trevligt. Sedana completed a directed share issue of over 0.6 billion in December. Could you describe how you will use the proceeds? Yes, of course. So in short, it's for commercialization of our Sedaconda products in the US.
The US is uncharted territory for us. We are selling our medical device, Sedaconda ACD, in more than 30 countries already. US is not one of them, but the US is no doubt the largest potential market for our inhaled sedation solutions. With having five times as many ICU beds as our today's largest market, Germany, and a propofol, so the reference therapy price level, if you compare net to net, that is four times higher. So there's no doubt that this is the largest potential market. And what we will do is to build up our own commercial operations in the US, so we have our own destiny in our hands. What are the odds for the capital being raised, being the last for Sedana before being profitable? The history books, I guess, are full of people making wrong predictions. Our plans are very much that this is going to be the last capital raise. The operations in Europe that are starting up and will produce cash flow together with the funds that we have raised now, according to our plans, should be enough to launch in the US. The aim is set for building up an own organization in US, as you said. How will this organization look like? Yes, so we have this fantastic market potential, but at the same time, the customer base is relatively concentrated in the US. So you have less than 5,000 hospitals that do have intensive care units, which are our customers. So even for a company like ours, it's a manageable investment to make. You can probably cover that in the area of 40, 50 key account managers. But the aim is clearly to build an organization that can run by itself. So it's not only a field force, you would have a market access and contracting team, you would have a marketing team, you would have an admin function, you would have local medical affairs, so an independent company commercializing our products in the US. And of course, we will have to build that over time. So we are anticipating approval in 2024. We can't just show up in 2024 and say, here we are, and now we launch. But there are several years of preparation, initially with a focus on more medically oriented roles, but then also the sales team needs to be started up well ahead of launch, so we are ready. COVID-19 is still in play. What does it mean for Sedana Medical's business going forward? Yeah, COVID-19 is a double-edged sword for us. Of course, on the positive side, business-wise, there's more patients in the intensive care units needing mechanical ventilation and needing sedation. So there's more patients where our solutions can play a role. Also, we see during COVID that more clinics are willing to try our products, and that's important for us because the more clinics are equipped and trained and ready to use our products, the stronger will be our platform for the launch. On the other hand, on the operational side, COVID-19 makes access to the hospitals a bit more tricky. Our teams still have access because we are bringing a solution to the problem. But of course, it is not the same access that we would have without COVID. So operationally, I would have a preference for having my teams in the ICUs working very much with our customers, as opposed to have a few more patients in the ICUs, but our teams being outside. Så där, tack så mycket till Johannes Doll på Sedana Medical. Och vi fick faktiskt en fråga i livechatten medan vi körde det här inslaget. Och den är ju till dig, Bengt. Det är Stefan Hansson som undrar lite grann om din syn på Caliditas. Caliditas har ju har kommit väldigt långt. Man har, ja, det är inte så ofta ett svenskt nytt läkemedel blev godkänt av FDA i USA. Mm. Och dessutom så har man kommersialiseringspartners i Kina och Europa. Och USA är det viktigaste. Och där har man nu 150 000 patienter som har sjukdomen. Mm. Och som kan förvänta sig att de flesta patienterna kan förväntas att gå i dialys eller transplantation för att överleva om 10 år ungefär. Och med behandlingen som man kan få med Caliditas medicin så kan man fördröja ytterligare 5-10 år innan man går i dialys eller transplantation. Och jag kan inte tänka mig annat än att det blir väldigt många patienter som vill ha den behandlingen och många läkare som tycker att det är vettigt att ge den. Och blir det som vi förväntar oss så kommer det här att bli en stor produkt. Något jag tycker är väldigt spännande just när vi pratar Caliditas är just det här också att det är ett specialistläkemedel i marknaden i USA och Europa. Men sen är förekomsten mycket vanligare i Kina. Den dynamiken är lite spännande också. Hur vanligt är det att man har liksom en marknad som är så mycket vanligare på en viss sjukdomsindikation? Inte ovanligt alls. Till exempel med det vi som vi pratade om tidigare, ja. Levercancer är enormt mycket vanligare i asiatiska länder. Mm. Så där har vi precis samma situation.
Och det är en rolig parallell till att Caliditas har en känd molekyl men som man har riktat till en viss del av tarmen. Så där riskerna är kända, men vi gör ett smart läkemedel som behandlar rätt del av tarmen som också är targeted, precis som Medivis läkemedel. Jag tror det finns alla anledningar att prata mer om Caliditas, men det skulle vi kunna göra det ett eget program, så det får bli ett senare skede. Kan vi dra tillbaka till dig? Du var ju faktiskt ett av våra mest populära program när du var med förut. Du kan väl hänga kvar lite granna så ska du få gå alldeles strax. Men ja. Magnus, berätta om hur var Sedana Medicals rapport? Jo, men det var ju intressant då, för att de har ju varit uppe mot tuffa jämförelsetal. Mm. Och då har man ju, om man ser till valutajusterad omsättning, en ökning på trots det 2%. Även fast att man hade tuffa jämförelsetal. Och då landar man på drygt 46 miljoner kronor i fjärde kvartalet. Mm. Och tittar man också, Pareto, de har ju analys på det här. Mm. Efter rapporten så sänkte de sin riktkurs till 120 från 130 kronor. De har en bibehållen köprekommendation. Det de fokuserade lite på där, det var ju bland annat just när vi pratade på Kina där, och att partner nu går för att komma med en marknadsansökan i Kina. Och det de noterar då är att när man gör den här marknadsansökningen, att man kommer få en period med lite mer kostnader än vad de hade räknat med innan, under 2022 då. För då sedan drar frukterna av det här längre fram, när man då kan förvänta sig ett godkännande. Det är väl så här det brukar vara. Kostnaderna ökar när man har fram till marknadsansökan och sen... Ja, inte speciellt Kina i och med att man har en partner. Men Kina är enbart device-delen som är partner på. Det är inte läkemedlet också. Nej. Utan det stora kostnaden nu är att lansera läkemedlet i Europa. Där man redan säljer devicen. Mm. Framförallt i Tyskland. Då. Mm. Något de poängterade på Pareto också var ju den här USA-studien i fas 3 som ska dra igång under det andra kvartalet. Det är ju också en faktor till kostnad. Absolut, det är absolut den största kassamässiga kostnaden, men den går ju inte på resultaträkningen, den balanseras. Mm-hmm. Men kassamässigt är USA-studien är absolut den största kostnaden. Fastligen? Ja. Mm. Okay. Men det är ju en upprepning av den europeiska studien i utsträckning. Och läkemedlet har använts i 20, 30, 40 år. Men det är ju det enda nya med det här läkemedlet man använder under längre tid. Har du någon koll på Surgical Science? Nej. Jag vågar inte. Då kan du bara hänga kvar, för att vi pratade med Carl Armfelt. Han är ju förvaltare på Till Fonder. Ja, och de investerar ju i Surgical Science. Tänkte jag säga, en utav som är med i ägarlistan. Det stämmer bra. Vi tar och kollar på den intervjun. Vad är era övergripande tankar om Surgical Science bokslut? Q4-rapporten, så ska jag säga att det viktigaste var väl accelererande tillväxt för Surgical Core, men också accelererande tillväxt för Symbionics som de köpte. Så att stark tillväxt, bra marginal, bra kassaflöde och framförallt att de ändå säger att samarbetet med Symbionics går väldigt bra. Så att i någon aspekt så har väl de-riskat förvärvet till en viss grad. Mm. Nu har vi fått bokslutet här och vi har precis gått in i 2022. Vad ser du dig framför dig för Surgical Science under året? Ja, men jag tycker Symbionics är ett fantastiskt bolag. Enda utmaningen är att de har lite lägre bruttomarginal än vad Surgical har själva. Så att jag tror ett viktigt fokus 2022 blir att jobba med bruttomarginalen. Det är något som vi kommer följa varje kvartal och se hur det arbetet går. Och jag tror historiskt så har Symbionics, de har bara utvärderats på andra mål. Så marginal har inte varit lika viktigt för dem. Så givet nya interna mål får man se hur det biter. En annan intressant sak är ju att robotkirurgi är ju trots allt en ganska nischad marknad. Nu så ser vi att Intuitive faktiskt börjar att investera igen. De har lite kommit ut doldrums efter covid. Och även Medtronic, som är en uppstickare och en konkurrent, satsar väldigt hårt nu. Och tittar man på marknaden finns det också 3-4 andra mindre konkurrenter som på riktigt nu börjar satsa. Så att robotkirurgimarknaden breddas något och att vi ser högre aktivitet. Det är trots allt de viktigaste kunderna för Surgical, så det är också något som är positivt under 2022. Så bruttomarginal och bredare aktivitet inom robotkirurgi, det blir det tycker jag man ska titta på väldigt mycket under kommande år. Du nämnde stora jättar också. Skulle det kunna vara så att Surgical Science också skulle kunna vara ett mål för förvärv? Definitivt. Om man tittar på finansiella mått och man tittar på ägarlistan, så över tid så
så är det nog en väldigt stark förvärvskandidat. Men de har nog väldigt mycket att göra. Jag tror det har varit roligare om bolaget fick växa på själv snarare än att de blev uppköpt. Något jag tyckte var spännande att se också, det var de nya finansiella femårsmålen som presenterades. Vad tyckte du om dem? Lite starkare än vad jag hade gissat. Mm. Så ganska aggressiva mål. De säger också att de kan nå målen utan att göra förvärv. Vilket känns väldigt positivt. Och det var det fler som var överraskade om, såg jag. För jag såg en analys av Pareto som just noterade din take där också. Att det var överraskande så. Vad tror du just när det gäller förvärv för dem framåt? Det finns nog färre bolag som är lika stora som Symbionics. Det var deras största konkurrent. Men om det här bolaget får mogna 2-3 år. Då kommer man nog kunna hitta lite mer närliggande förvärv. Mm. Så jag tror att i det korta så ska man fokusera på integration. På växeln affär man har. Sen kommer det att finnas tilläggsförvärv och jag tror framförallt om 1-2 år när bolaget omsätter lite mer, då kommer det nog vara lite lättare. Mm. Ja, nu blir det spännande att se hur de kan leverera på det här, men som sagt, de skulle kunna nå det även organiskt som de sa under konferensen. Något jag tycker är intressant här också, sen vi pratades vid sist så har ju börsläget helt förändrats och nu har vi Ukraina och då vi har inflationsspöket som har kommit igång. Hur är det att sitta och välja bolag inom life science-området med de här förutsättningarna? Alla tillväxtbolag har haft det tufft. Jag skulle säga att hälsa har vi stått emot bäst som grupp. Så där har det faktiskt varit minst förändringen i värderingarna. Men överlag så tror jag att det här segmentet lite större bolag. Bolag som har ett börsvärde mellan 10 till 50 miljarder. Där har det ändå gått bättre. När du har lite mer att ta på. Lite mer omsättning, lite längre historik. Jämfört med de absolut minsta. Där har det varit stökigast. Mm. Och tittar man under rapportperioden så har vi fått se stora kursrörelser på vissa bolag. Vi har till exempel Vitrolife som också är ett tillväxtbolag som rasade 17%. Men just för Circle Science så såg vi ju en uppgång på lite drygt 2%. Vad tror du gör att man får de här stora kasten? Ja, men det klimatet som är nu gör ju att om det kommer minsta besvikelse så har ju börsen varit hänsynslös. Och det gäller ett Vitrolife, det gäller ett Facebook, alltså många bolag. Så att folk har inte så mycket fantasi. Kommer man med minsta besvikelse så har man blivit ganska hårt straffad. Men återigen, för de bolag som är lite större, som har ett fritt kassaflöde, där har det ändå varit kanske lite mer orderly. Och bland de minsta bolagen, där tycker jag varit ännu stökigare, att det varit lite ibland konstiga kursreaktioner. Mm. Sen får man inte glömma då att ett kvartal som detta, om Surgical kommer bra siffror, det är oftast inte det här klimatet du får betalt för. Så även deras kursreaktion, givet hur stark rapporten var, var ju väldigt, väldigt försiktig. Mm. Och det var för att man kom med rapport på en liksom tuff börsdag. Så överlag så går det bra för bolagen, ja, men då får man ändå lite bättre säkerhetsmarginal. Och när klimatet normaliseras så kommer man att få mer betalt för det. Och då tror jag att den normaliseringen kommer att ske snabbare i segmentet över 10 miljarder. Mm. När det kanske nått då 500 miljoner till 1 miljard i omsättning. När du har då som ett Surgical 20% EBIT-marginal. Där kommer nog självförtroendet komma tillbaka snabbare än ett tillväxtbolag där det inte finns någon lönsamhet, där det är mer svårförutsägbart, där vinster och omsättning ligger längre fram i framtiden. Mm. Och återanvänder till den här Pareto-analysen, just vad du säger med potentialen och att man kanske kunde sätta ännu mer kursuppgång och så höjde ju de just in i riktkurs till vad jag såg 415 kronor från 360 och upprepar köp. Jag tänkte säga, det är nivåer på aktien som du tror man kan komma upp till? Vi gillar inte riktkurser, så vi tänker inte de termerna. Det som känns är att det är lite konstigt att bolaget och aktien handlar under den kurs man hade när man köpte Symbionics. Mm. För det är ett så stort förvärv och det är så transformativt för hela bolaget och man har tagit stora steg framåt även efter det. Så att, men det hänger ihop med hela tillväxtvärderingarna. Så att definitivt så är ju Surgical ett bolag som normaliseras klimatet och de fortsätter leverera på den här planen de har. Då kan det definitivt vara ett bolag som är på kursen ligger 400-500 kronor. Det går att se över tid. Men i termer av riktkurser, vi tänker tvärtom. Vi tänker bara, kan det här bolaget växa bättre än ekonomin? Ja. Kan de växa snabbare och mer lönsamt andra bolag i samma sektor? Ja. Och då tror vi att det är ett bra bolag långsiktigt. Det är lite mer så vi tänker. För en kursgraf här som vi ska titta på också, det som är ett år tillbaka i tiden. Då kan man just se det här som du sett, att de hade en uppgång och sen har de haft en nedgång under hösten. Så. Och jag tänker mig då, efter den här ändå starka rapporten tycker jag man måste få lov att säga. Kan det till och med vara så att det här är ett bra läge för att gå in med mer?
Ja, men det får väl alla ha sin egen uppfattning om. Det man kan konstatera är att nu är ju första gången sen IPO:n som faktiskt Surgical har en ganska balanserad värdering. Det är inte dyrt längre. Förut så såg den värderingen väldigt dyrt. Den såg väl dyr ut. Sen gjorde de bra förvärv. Det gick bra för verksamheten så att de motiverade en hög värdering. Men tittar du på EV/EBIT, tittar du på omsättning, det här bolaget kommer att nå 800-850 miljoner i omsättning 2022. De kommer nog minst ha 20% EBIT-marginal. Målet då 2026 är att man ska nå 40% marginal, så förbättrande lönsamhet. Så givet de siffrorna så nu så värderas bolaget till ungefär lite över 10 gånger EV sales, och det har det inte gjort historiskt. Ja. Nej, det här kommer bli väldigt intressant att följa, tycker jag. Det finns ju all anledning för att välkomna dig tillbaka sen. Men nu får vi tacka för att du ville vara med i programmet. Tack. En liten korrigering där bara. Aktien var upp drygt 1% på onsdagen i samband med bokslutet, Magnus. Det stämmer. Jag rörde ihop lite i mitt manus här. Och för att vara riktigt tydlig så Sedana Medical, de var upp drygt 2%. Däremot Surgical Science, de var upp drygt 1% på onsdagen i samband med bokslutet. Exakt, det stämmer bra det. Och vi fortsätter. Vi har ju rapportfloden fortsätter att rinna på. Den gör ju det, den gör ju det. Och nu har ju även bolag med, tänkte jag säga, god kursutresa innan man blir hårt straffad, som vi hörde tidigare i intervjun med Carl och Carl. Och ett exempel på det här är ju specifikt då Vitrolife. Just det, som håller syssla med IVF. Ja, det är produkter till fertilitetsmarknaden, både instrument, nålar, men även lösningar och en vätska som man har då till embryon för att de ska trivas och så. Så vad visade den rapporten och hur reagerade marknaden? Ja, marknadsreaktionen var som sagt stor. Vi fick en 17% ett ras skulle jag vilja kalla det efter rapporten på onsdagen. Och tittar man på vad som hände, ja, de hade ett fallande rörelseresultat. Man kom ner till knappt 40 miljoner kronor från ett motsvarande kvartal för ett år sedan på 147. Det var inte ett litet fall. Nej, men då har man en liten förklaring här också, att man hade förvärvsrelaterade engångsposter om 79 miljoner kronor i kvartalet, vilket då förklarar en stor del av den här tappet, inte allt, men en stor del. Och tittar man då på marginalerna så hade de en nedgång till 32% ex EO för EBITDA mot 43. Man kan ju också titta lite på analytikerna och se att Carnegie hade lite dålig timing när de gick ut i början av februari och höjde aktien då från behåll till köp. Så den timingen var ju kanske lite dålig. Det var inte bäst. Den var inte optimal. Sen har vi andra analytiker. Det är ju en hel del som följer det här bolaget ändå. DNB bland annat. Ja, och vi kan ju poängtera förändringarna där lite. Det var ju lite riktkurssänkningar efter det där. DNB satte ner sin riktkurs till 525 kronor från 595. Medan Carnegie då, som vi talar om, de gick då från 510 till 470. Så en sänkning där också. Båda dessa har ju alltså köpt då. Dessutom var det ju väl en insynsförsäljning i bolaget. Ja, det har vi. Och där har vi vd Thomas Axelsson. Han var ute i december där, tror jag det var. Om jag minns rätt. Behövde pengar till julshoppingen. Ja, mycket pengar i så fall. För det var nästan 19 miljoner kronor som han sålde för. Då hänvisade han till citat privatekonomiska skäl. Och kvar har han då aktier för ungefär 4 miljoner kronor. Man kan notera, det är inte ens en årslön innehav om man tittar på vad han tjänade under 2020. Hade han 7,2 miljoner drygt kronor in på lönekontot. Det är schysst lön. Ja, sen får man ju också resa frågan i hans fall. Börjar vi närma oss en förestående exit för Thomas Axelsson på vd-posten? Ja eller nej? Det är, ja, han har börjat komma lite till åren. Han har några år till innan han blir 65. Ja, minns jag rätt så är han 58.
58, vad kan han vara? Ah, ja. 63. Han har 58 är ingen ålder. Nej, är född 58. Så ja, om man är född 58, ja, någonstans 60, han har ett antal år kvar till 65-årsdagen kan vi säga. Det är ju många som jobbar över 65 nu för tiden. Men... Visst är det det, men det är i alla fall en ålder när frågan om succession börjar komma upp. Ja, det är det. Och vi har även ett annat bolag i pipen, det är Immunovia. Ja, men det har vi ju. Och det är ett bolag som då marknadsför diagnostest för att upptäcka bukspottkörtelcancer. Just det. Det är ju en cancerform som man inte vill drabbas av, för det är väldigt dåliga odds för den. Och upptäcker man det i en tidig fas så är förhoppningen då att man då faktiskt kan göra en operation på det. Så man måste, är det en av de värsta cancerna att få? Den ligger bland de som är i toppen, det gör det. Dödligheten är väldigt hög. Det är ingen kul lista att vara på topp. Nej, det är ju inte det. Och har man fått en sån diagnos på bukspottkörtelcancer, ja, det är väl det nära en dödsdom. Mm, så det är inte kul att drabbas av. Vad hände där med, eller vad såg du i rapporten som du tog fasta på? Du hade en väldigt stor marknadsreaktion även här liksom i Vitrolife-fallet. Här var det 22% fall på torsdagen när de presenterade bokslutet. Och det man kan notera är att de har en fortsatt obefintlig försäljning och en bibehållen förlust. Så ligger det till just nu. Sen har man ju då en vd-process där man söker en ny vd. Just nu har de en tillförordnad vd i Philip Matthew. Men ambitionen enligt deras styrelseordförande Carl Badebäck, när jag pratade med honom sist, var att de ska hitta en ny vd före utgången av maj i år. Okay. Det som var intressant i vd-ordet som jag bara vill säga är ett citat där Philip Matthew då sa: vi räknar med att testvolymerna kommer att öka betydligt när kostnaderna täcks av försäkring. Slutcitat. Får man de här ersättningarna från så kallad reimbursement så tror de att det blir lättare att sälja såklart. Mm. Men ännu så länge har det inte försäljningen. Det där kanske är någonting vi kan ta upp sen i det här Magnus svar förklarar. Hur... Det skulle kunna vara en grej där man förklarar vad reimbursement är. Mm, det skulle vi kunna ta. Skulle man men nu gick jag lite granna sakerna i det gjorde du. Förväg. Vi har ju faktiskt, det kom ju en spännande nyhet nu på morgonen när vi satt och kollade igenom nyhetsflödet. Det är ju AstraZeneca. Berätta. Ja, och det är jättespännande. Du har en aktie som är upp drygt 1% när jag kollade. Och OMX30 senast jag kollade inför programmet, ja, det var ner ungefär 1%. Så där har du en differens. Och det är ju stora siffror också på grund av att AstraZeneca är ett sånt stort bolag. De brukar inte röra sig så där ofantligt mycket som vad de där lite mindre bolagen. Vad var det som hände då? Varför var av denna uppgång? Ja, det är spännande att du säger, för de kom med fas 3-data då från ett läkemedel som heter Enhertu. Det ligger i tidig lanseringsfas. Jag kommer inte ihåg exakt hur mycket de omsatte för senaste så året. Så det 18? 17 miljoner, eller om jag minns rätt, kanske 17-18. Någonstans i det här häradet, miljoner dollar pratar vi om. Men sammantaget för ett AstraZeneca-sammanhang är det ju ganska litet när man hittar de stora läkemedlen där som säljer för flera... Blockbusters. Man kallar dem så, som säljer över 1 miljard dollar på ett år. Så de har en bit kvar där. Men det här är ett jätteintressant läkemedel. Mm. Det här är en fas 3-studie som man har gjort som heter Destiny. En del av det stora studieprogrammet. Och man har tittat just på en form av spridd bröstcancer. Bröstcancer är väl en av de cancerformerna som flest kvinnor... Den ligger väldigt högt upp bland förekomsten på kvinnor, om inte högst upp till och med. Okej, så det är mot spridd bröstcancer? Ja, en form av det. Man kallar det för HER2, just det här som man tittar på, uttrycket av cancern då, som de tittar på här. Och det som de tycker och hittade i sin... Fas 3 var just det att man ser att man kan fördröja vad man säger sjukdomsproduktion, det vill säga den tid från att man startar behandlingen till att cancern då fortsätter att växa. Genom att förlänga den här tiden så ser man ju även i förlängningen att man kan... Överlevnaden höjs. Ja, den generella överlevnaden höjs. Det är ju det dit man alltid siktar så att säga. Nu har jag inte så mycket tid kvar, för de har ju telefonkonferensen klockan 1 faktiskt, som jag vill vara med på. Det förstår jag. Ja, men klockan är väl 20:01 eller sånt där. Ja, halv 1 du hinner. Men innan du får springa iväg och kolla på den, så tänkte jag att vi har ju förberett ett nytt avsnitt av Magnus svarar och förklarar, och idag så kommer vi att titta på hur en fas 1
studie går till. Ja, och det tänkte jag berätta lite mer i inslaget vi strax kommer att få se här nu då. Då tar vi och kollar på det. Idag ska jag gå närmare in på hur en fas 1-studie ser ut. Det är i denna fas läkemedelskandidaterna för första gången testas på människor. Det man främst tittar på i dessa studier brukar vara att bekräfta läkemedelskandidatens säkerhet. Information om eventuella biverkningar, bästa dos och formulering av läkemedlet är sådan information som studier i fas 1 brukar handla om. Vanligen görs studier i fas 1 i en mindre grupp friska frivilliga individer. Men det finns också studier som undersöker patienter med just den sjukdomen som läkemedelskandidaten utvecklas mot. De här studierna brukar bestå av mellan 20 till 100 individer. Innan en studie kan dra igång måste studien godkännas av läkemedelsmyndigheten i respektive länder. Studier som sker i flera länder kräver ett godkännande i varje land där studien ska bedrivas. Detta görs genom en ansökan där information om läkemedelskandidatens sammansättning, kvalitet, tillverkning och säkerhetstest i djurstudier samlas ihop. Ansökningen ska även ge information om eventuella tidigare erfarenheter vid studier i människa. Varför det är säkert att använda läkemedelskandidaten i studier i människa och en detaljerad beskrivning för planen att testa den i människor och hur deltagarna i studien skyddas. I fas 1 gör man ofta doseskaleringsstudier där en enstaka testad dos av läkemedelskandidaten i studien stegvis ökas fram till dess att maximal tolererad dos uppnås. Vanligen testar man en mindre grupp individer av en viss dos av läkemedelskandidaten. En sådan grupp kan bestå av 3 individer. Om resultaten för en testad dos inte visar på några biverkningar och att det omsätts i kroppen, vilket kallas för farmakokinetik, enligt grovt förutbestämda säkerhetsnivåer, går studien vidare med en högre dos. Om någon individ visar på oacceptabel toxicitet, alltså att graden av giftighet är högre än vad man kan acceptera, testas dosen vanligen på ytterligare några individer. Detta upprepas tills att fördefinierade farmakokinetiska säkerhetsnivåer uppnås eller en biverkning som inte är acceptabel yttrar sig. Då uppges läkemedelskandidaten ha nått sin maximalt tolererade dos. Detta benämns inom branschen som SAD, Single Ascending Dose. Studierna kan efter SAD i det fall där det är aktuellt gå vidare med upprepade doseringar. Detta benämns MAD, Multiple Ascending Dose. Här ges läkemedelskandidaten flera gånger efter varandra i stegvis ökade doser. I det första steget av kliniska studierna, fas 1, är det enligt uppgifter från den amerikanska läkemedelsmyndigheten FDA mer sällan att forskningen av en läkemedelskandidat avbryts än i senare faser av utvecklingen. Ungefär 70% av läkemedelskandidaterna som tagit sig fram till fas 1-studier uppges ta sig vidare till nästa steg i utvecklingen, som är fas 2-studier. Så där går alltså en fas 1 till. Tack så jättemycket för att ni har tittat på programmet och glöm inte att klicka tumme upp och prenumerera på vår kanal. Så är vi tillbaka igen nästa måndag 12:00. Bra jobbat, Magnus. Samma.